hon får ta emot lite priser här efter segern i just för Kolstams lopp då. Amatörloppet som vinns av Iolo Wise L. Oj, vad bra hästen var. Ja, det här får hästen ta all cred för. Hade du lite föraning om att det kanske kunde sluta så här? Ja, han är bättre än så här. Han har väl inte haft riktigt det här flytet och strulat till det lite för sig sedan han kom till Sverige. Men det är en jättebra häst. Hur var det från start då? Nej, jag bara satt och höll i mig. Jag förlitade mig på att någon kanske ville ha mer rygg och så var det. Måste vara en rätt härlig känsla eller? Ja, det här ska inte jag ha någon cred för i alla fall. Jag åkte bara med. Men du är i alla fall tillbaka i vinnarcirkeln. Du kör inte så mycket lopp numera. Det blev 9 i fjol och detta var bara 3:e år. Ja, nej. Jag skor väldigt mycket och har en liten uppföljning vid sidan. Så löpkörningen har varit på paus sen mina egna gick i pension. Men det är jätteroligt att få hoppa upp så här ibland. Är man lite extra sugen då när man får komma hit också? Ja, givetvis. Köra fina hästar vill alla göra. Hur är det med uppfödningsverksamheten då? Jo, men den är bra. Jag har 2 hästar som ska ut på yearling nu, jubileumsveckan, och en lite senare i år. Så det kommer så här 2-4 varje år. Vad tror du då? Får vi se det mer i sulken? Ja, jag får väl fråga Alessandra om det finns något lämpligt till den här och mer, men nej. Sådana här hoppar jag gärna upp. Vi säger stort grattis till det här. Tack, tack.